De 3 vanligaste insjöarterna i Sverige, det är gädda, abborre och gös. Och man har ju alltid vetat att gösen är den finaste fisken att äta av de 3. Abborren, den är jättegod på en macka. Och gäddan, ja, det är bara mycket ben i. Men det går att äta den om man gör det med pepparrot. Så jag och Sara, vi kommer fiska en helt vanlig svensk insjö och ska fånga alla de 3 arterna. Och sen ska vi göra ett smaktest. Kan vi, genom att tillaga de fiskarna på samma sätt, känna smakskillnad? Det blir inte bara en utmaning att känna smakskillnad på arterna, utan den stora utmaningen kommer vara att ens få upp arterna. För det är tidig vår, fortfarande kallt i vattnet och man kan inte lita på att fisken alltid är på hugget. Men vad gör vi inte för att ta reda på om det faktiskt är någon skillnad? I insjöar så här tidigt på våren, då brukar abborren stå i djuphålor eller på djupkanter tryckta mot botten. Gäddorna, de finns där betesfisken finns, och gösarna, de är lite luriga, men jag tycker att man kan fånga mycket gösar på grund och över stenpartier. Men det finns ett bete där man kan fånga alla fiskar på, och det är Flatnose Mini. Flatnose Mini är ett välkänt bete som vi har fiskat med många gånger förut, och ofta har det varit nyckeln till framgång. Vi hoppas att det är det även den här gången, men innan vi tar reda på det så ska vi läsa lite av era kommentarer. Första kommentaren är från Grisfeber, och han undrar varför jag blir skåning när jag säger padda, som jag gjorde i senaste videon. En riktig padda, riktig jäkla padda, en riktig paddborre. Och det är för att jag fiskade brax med en som heter Alexander Björk för några år sedan, och han är från Skåne, och han kallar alla stora braxar han fick för padda. Ja, det här var en padda av rang, det var det. Och det tycker jag lät så himla kul, så efter det så har jag tagit efter honom och säger skånsk padda till alla stora borrar eller fiskare eller vad det är för någonting som vi fångar. Vi har fått en kommentar från Frejsan14 som vill att vi hälsar till mamma där hemma. Så hej mamma och Frejsan14, jättekul att ni kollar på våra videos tillsammans. Hole and Evil, han skriver och frågar om vi kommer åka och fiska på västkusten någonting i sommar och filma det. Och det har vi faktiskt planerat in. Jag och Edvin, vi kommer åka dit och köra havsfiske efter alla möjliga arter. Och det kan jag säga, det vill ni inte missa. Dick Löfgren skriver att vi förgyller hans söndagar. Så tack till Dick och alla er som tittar. Och jag hoppas att ni fortsätter titta nu, för nu ska jag och Tobbe ut och dra dem. Dagen börjar bra. Det är rent av storm idag. Och det är ju inte jättelätt att rampa båten när det bara pushar vatten rakt in. Så uppdrag nummer 1 idag, det är bara att komma ut här med båten. För det är mycket stenar och sånt här vid den här rampen. Och jag vill liksom inte skrapa upp den, så ja, det här blir en utmaning. Tanken är att vi ska börja fiska abborre, men när det blåser så här mycket så är det väldigt svårt att känna huggen. Så ja, det kommer inte bli enkelt, men om man ska se det från den positiva sidan så regnar det i alla fall inte. Om jag bara puttar ut båten ditåt så kommer den blåsa in på direkten, och det är ganska grunt där så det går inte. Så jag tror att jag måste putta den jäms med land så här, och sen så hoppa på typ där ute på uddspetsen, se om det ens är möjligt. Jag bara börja putta nu, Sara. Ja. Och inte gå på grund eller gå in i en sten. Lätt sagt, Tobbe. Jag bara putta, Sara. Vad var det som jag var orolig över? Det här var ju inga problem. Man vill ju inte rigga upp spöna i full storm mitt ute på det stora havet här. En liten insjö är det som är väldigt klar i vattnet. Men därför kommer vi åka in där i lä och rigga upp spöna där. Och här bakom den här udden ser det helt perfekt ut. Nu ska vi fånga abborre, gädda och gös. Och i den här lilla småländska skogssjön så finns det tyvärr bara abborre och gädda. Så gösen, nu får vi fånga senare i ett annat vatten. Men jag vill att abborren och gäddan ska få så bra förutsättningar som möjligt till att smaka gott. Och skulle vi fiska abborre och gädda i någon liten sumpsjö där det är väldigt mörkt i vattnet och typ gyttja och sump, så tror jag att de får en sån här lite sumpsmak i köttet. Men här i den här sjön så är det väldigt klart i vattnet. Det är bra vattenkvalitet och det är mycket sådana sand och stenar på botten. Så då vet man att ja, då kommer gäddorna och abborren få så bra förutsättningar som möjligt till att inte smaka sump. Det
bete som jag har fiskat allra mest med, det är Flatnose Mini. Och det betet är designade Edvin för 10-15 år sedan, så det har hängt med ett tag. Och det som är så bra med den här jiggen, det är att man kan fånga både stor abborre, stor gädda och även stor gös. Men Flatnose Mini är inte bara bra för stor fisk, utan det är även bra om man vill fånga mycket fisk. Och eftersom att idag är vi ute efter matfisk och då vill vi inte lägga alldeles för mycket tid på att fiska, så därför är det ett säkert kort för att få det vi vill ha. Flatnose Mini finns ju i Photofish där du kan designa din helt egna färg, men vi har också fått in sjukt snygga nya standardfärger i vårt sortiment. Och jag är så taggad på att prova den här nya färgen Fantasy som är lite blåröd. Jag tror den här kan vara riktigt het i ett sånt här klart vatten. Jag vill ha de ultimata förutsättningarna till att fånga en stor nej, inte stor, jag menar bara en snabb abborre. Jag är liksom helt uppe i att fånga stora fiskar. Så därför tänkte jag testa den här nya färgen som Sara tog med sig, som heter Ultimate Silver. Och det ser verkligen ut som en häftig liten silverfisk som kommer simma runt där. Den tror jag att de där abborrarna och även någon gädda kommer sluka. För det är planen att fånga både abborre och gädda här. Och gäddan tänker jag att vi får som bonus när vi fiskar efter abborre. Och nu är det faktiskt dags att börja fiska tycker jag, för att jag börjar bli hungrig redan nu. Får vi se om gäddan eller abborren blir första fisken. Nu är vi igång här. När man fiskar efter matfisk, då är det så mycket mer som står på spel än om man bara fiskar för att det är kul. Och vi vill ju slippa gå hungriga, så jag känner att nu måste vi leverera fisk här. Så vi borde hitta dem förr eller senare tycker jag. Jag har den! Ja. Jag har den! Jag sa ju vi borde hitta dem förr eller senare. Och då var det förr snarare än senare. Ja, det var ju verkligen 2 sekunder det. Jag vet inte om det är en gädda eller abborre, men jag tror det är en gädda. Men det kan bli en bra matfisk. Det är en gädda. Men det är frågan, är den här tillräckligt stor för att äta? Gäddan, den har ju väldigt mycket ben i sig. Och ska man rensa den så är det lite lättare med en stor gädda. Men jag tycker de där stora gäddorna, jag vill inte riktigt ta upp dem. Utan här är ju, alltså det gör ingenting för vattnet om man tar upp den här lilla gäddan. Så vi ska ju också köra smaktest, vi ska ju inte bli mätta på en gädda. Så jag tänker att den där, jag tar upp den här lilla gäddan, det räcker för att göra smaktestet. Man kan verkligen se här att den där gäddan, det ville sluka den där Flatnose Minin. Nej, men jag tycker ändå, det är en hyfsat bra sån här smaktestgädda. Så den där, den tar vi och gör redo för soppan. Nu finns det 2 sätt att avliva gäddan på ett bra sätt. Det ena är att man slår någonting hårt i huvudet på den. Och det andra är att man tar en kniv och trycker in den i hjärnan på det. Och jag har inget jättehårt här i båten, så det får bli den där kniven istället. Och sen är det viktigt att bloda av fisken, för annars kan man få en liten sån här järn/blodsmak när man äter köttet. Så då tar jag bara skär av halsen på den så att blodet åker ur den. Här Tobbe. Tackar. Yummy! Då är det check på matgäddan. Är det bara att fånga matabaren kvar den här sjön. Och jag googlar fram ett bra recept på en fisksoppa som jag bara inte kan vänta på att testa. För jag tror verkligen på att det där receptet kommer smaka gott. Så ja, nej, nu är det bara dags att försöka fånga den där matabaren. Den här vinden är brutal. Jag vet inte vart den kommer ifrån. Typ Nordpolens vind har bara kommit till Sverige och gjort kaos på den här småländska sjön. Och det är inte helt lätt att fiska om jag ska vara helt ärlig. Det är ganska svårt att ha kontakt med betet, men man får vara väldigt koncentrerad och verkligen tänka på vad man gör. Det enda som är positivt dock är att man kastar ju långt när man kastar med vinden. Där vi fiskar nu, det är en djupkant och där har jag sett lite abborre tidigare på ekelodet att det finns. Och när man fiskar så här så är det viktigt när det blåser så mycket att man fiskar antingen mot vinden eller med vinden, annars så känner man inte huggan. Fiskar man sidvind då blir det värsta linbågen på linan och då så kan de vara där och pilla hur mycket som helst, de här abborrarna, men man kan inte göra något mothugg eftersom man inte känner att de ens är där. Så det är bra tips. För bara hoppas att det pillar till snart lite på den där Flatnose Minin. Jag fick en dålig magkänsla av den här sjön för tillfället. Det känns inte som det är någon abborre som vill hugga här direkt. Den här sjön, den är klarvatten och det brukar vara så här i klarvattensjöar att det finns inte lika mycket abborre. Men
De brukar vara lite bättre snitt på dem och de borde smaka bättre. Men får vi ingen abborre så är det ju svårt att göra smaktest på abborre. Så vi får väl åka till en lite mer sumpsjö där det är lite mörkare vatten men det finns fler abborrar. Det här är sista besöket. Vi har inte mycket tid på den här sjön. Den är lite större, den är lite mer sumpigare, men den är ändå inte genomsumpig, utan det är ändå okej klart vatten. Så jag håller tummarna nu att vi kan fånga en matabborre. Det känns inte som det ska vara för mycket begärt. Så det finns väl inget annat att göra än att sätta igång. Jag har inte gett upp hoppet om den här fantasy, så får vi se om den kan leverera en så här halvsump-abborre. Jag tänker att då vet jag i smak, sen jag ska smaka på alla fiskarna, att om den smakar lite halvsump, då är det förmodligen abborren. Men vi får se. Nu finns det inget annat än att bara ta en abborre. Är det nice man fixar värsta hugget typ i alla fall? Ja, men någonting händer, inte ett pet eller någonting. Nu är det liksom bara helt stende. Ja, det känns som att man fiskar på ingenting typ. Man bara, hallå. Hallå, vad är ni abborrarna? Verkligen. Abborre är verkligen så, vill de inte. Är de inte hugget så är de inte hugget. Gäddor kan man typ alltid trigga igång. Medan abborre och sådär. Nej, idag så tänker jag inte äta, jag har stängd mun typ. Abborrarna, de bara tokvägrar att hugga idag. Så jag har gått land här med Sara. Och det finns ju bara en sak att göra för att fördriva tiden till imorgon. Jag hoppas att både gösen och abborren är mycket mer huggvilliga. Och det är att rensa gäddan. Gädda, det är faktiskt en väldigt svår fisk att rensa. För den har mycket ben i sig. Och benen sitter på ett väldigt konstigt sätt jämfört med andra fiskarter. Så jag ska göra mitt bästa för att visa hur jag rensar gäddan. Så att den verkligen blir benfri. För man vill inte ha gäddben i en fisksoppa. Och man börjar med att skära ett snitt inåt så här. Och sen vänder jag på fisken och skär ett snitt inåt här från stjärten. Och sen känner jag att jag går emot benet där. Då vinklar jag upp kniven ännu mer så att jag skär jäms med ben eller ryggraden eller vad det är för någonting. Följer jag hela vägen tills det tar stopp. Så någonting. Där har vi hela filébiten. Skär botten från huvudet. Så här ser filébiten ut och det blir faktiskt ganska mycket med tanke på hur stor gäddan vara. Så nu är nästa steg att skära bort skinnet på den här filén. Samt ska jag även skära ut exakt likadan filébit på andra sidan av gäddan. Lägger vi ner den här. Men titta här! Man kan ju faktiskt se att gäddan har precis ätit en mött som den har här i svalget. Det här har jag aldrig sett. Att man verkligen kan se hela mötten på det här viset. Och så känner jag här så har du en annan liten fisk också i magsäcken. Det är alltid kul när man rensar fiskar och skära upp och se vad den har faktiskt ätit för någonting. Kan man lära sig ganska mycket. Så jag tycker att vi skär upp magsäcken här och sen så se hur de här mötterna ser ut. Här skär vi botten och sen så pressar vi bara ut. Här får vi se vad som finns i maginnehållet. Och där har vi en mött som kommer ut och sen så har vi en till. Så den har ätit 2 styck mött var dieten för den gäddan. Vad säger du Sara? Ska vi köra på en mött istället för abborre den där soppan? För att vi får ändå ingen abborre så vad har vi för alternativ? Mört har jag testat en gång förut och det var inlagd mört och det var inte gott. Så jag säger fet nej till det. Fy, jag hoppar hellre i vattnet och simmar i 3 dagar. Båda sidorna borta och här så finns det faktiskt ganska mycket rävar och grisar och allt möjligt. Så den här gör jag som den gamla gubben alltid gjorde med gäddorna. Jag slänger till räva. Ser ju inte så jätteaptitligt ut för tillfället, men det ska vi fixa till. Så då börjar jag med att skära, som jag sa tidigare då, skär bort köttet från skinnet. Samma sak här, vinkla kniven lite snett inåt och sen så bara följa skinnsidan. Och det här är oftast lite lättare när man är inomhus och är ett riktigt kök med en stor skärbräda. Men är man ute i naturen och fiskar då får det bli lite så här kaosigt ibland. Ja, det är inte full kaos här inte, men det blir inte lika bra som om man hade varit inomhus. Trycker jag kniven lite mot skärbrädan och sen så bara drar jag här. Så! Fin skinnbit slänger vi också till räva. Och sen så gör jag exakt likadant på den andra filébiten också.
Nu var den här gäddan kanske lite väl liten att ta upp och äta, men jag tycker att man ska absolut släppa tillbaka alla stora gäddor. Jag skulle inte tagit upp en gädda som är över 75 cm och absolut inte någon som är över 90 cm. Då blir de stora, träiga och de här stora gäddorna de är bra för gäddbeståndet. Så ja, en bra basgädda skulle jag säga är mellan 60 till 75 cm. En fiskfilé har 2 bitar. Den har ryggraden och sen så har den rumpbiten. Och rumpbiten den är alltid benfri. Så då kan man känna så här igen med ryggraden. Och där känner man att benen tar slut. Så då kan man skära bort den, så har man en bit som är benfri. Och här har vi rumpbiten som då är 100% benfri. Det var inte den största biten, jag har sett lite större, men det är i alla fall benfri, så vi tar det. Vi ska ju bara göra en liten smaktestprov här, så behöver vi inte göra soppa som kan mätta en hel skolklass. Här har man revbenen eller vad man kallar det, så det ska man skära bort. Och de sitter väldigt ytligt, så det gäller bara att skära precis ovanför dem. Nu kommer vi till den knixigaste delen, och det är skära bort benen som är mitt i gäddan. Och gäddan säger man har y-formade ben där i mitten, så måste skära på ett väldigt speciellt sätt. Man kan inte byxa gäddan som gör med abborre. Kan man känna alla ben här. Och här är ryggfilén, så här har vi benen. Då sätter jag kniven jäms med och skär ett snitt rakt ner så här, tills man känner att man nuddar benen. Och efter det ska man vinkla kniven utåt så man skär runt benen. Och det här är knixiga så att man får med så mycket kött som möjligt, men jag ska göra mitt bästa. Ner med kniven och sen vinklar den och skär ut så här. Tror faktiskt att det här blir okej. Faktiskt imponerad över mig själv. Det hade varit lättare med en stor gädda, men här blir det faktiskt ändå lite kött som vi kan göra soppan på. Skär jag av sista biten här, så har vi en liten bit här som är helt benfri. Nu ska jag skära bort mycket kött här för att man vill inte småpilla för mycket. Så titta nu. Här har vi benraden. Så tar jag bara skär här. Så det är mycket kött som försvinner, men det får det vara värt på en sån här benigädda. Ser ni? Den här är helt benfri och den här är full med ben. Så den här slänger vi till även, och sen så den här har vi benfri, så den lägger jag i påsen tillsammans med det andra, och sen så är gäddan klar. Det är faktiskt lite ljus kvar av dagen, och ibland är det så att abborren, de har en liten huggperiod precis när solen håller på att gå ner, så jag tycker det är värt att ta ett sista försök och försöka fånga en abborre. Nu har solen tittat fram, eller jag tittar fram är väl lite överdriva, den syns typ långt borta, eller titta fram är verkligen rätt ord. Så det kan vara hett nu efter abborre. Vi får hoppas, hålla alla tummar och tår, att det kan leverera nu sista tiden. Är du med? Jag är med. Nu när jag jiggfiskar med den här Flatnose Minin, då kastar jag först ut och sen så låter den sjunka till botten. För när man jiggfiskar, då vill man att jiggen ska studsa på botten, upp och ner. Och jag ser att den är på botten när linan slutar åka ut från rullen och den typ slackar upp lite. Där är det slacklina. Och sen tar jag upp spöet och håller den uppåt och gör små hårda ryck så att den verkligen studsar. Och samtidigt så vevar jag in lite lina på rullen så att det hela tiden är spänd lina. För abborrarna, vilken åsikt den är, så brukar de ibland vara ganska petiga. Och man vill ju verkligen inte att det ska vara slacklina när en drömabborre hugger, för då kan man inte sätta mothugget i tid. Det känns som att vi ungefär i varje video får någon som skriver och kommenterar att vi ska berätta vad vi kör för utrustning. Så jag kör faktiskt med en AB Garcia Xenonrulle 2500. Och storleken 2500, det är den allra vanligaste storleken på abborrerullar och det som jag tycker fungerar bäst. Däremot den här Xenonrullen som jag kör från Abu, den är en av Abus mest fina rullar och en riktigt bra rulla. Man ska unna sig bra fiskesaker. Men det är inte alltid att man behöver ha de finaste sakerna för att få bra fiske. Om man köper en rulle som kostar cirka 1000 till 2000 kronor så har man absolut tillräckligt bra saker för att ha ett kul fiske. Linan som jag köper med en abborrerulle, den har en brottstryka på 5 kilo och är från Stroft. Men jag brukar köra en brottstryka på 5-8 kilo, det är lagom. Och som spö så kör jag just nu en Sweet Stick från Bite of Beak.
Men det finns många andra bra spön också. Just den här, då har en kastvikt på 50-20 gram. Och sen så cirka 7 fot. Just det här spöet är 7,6 fot. Så att man kommer en bra bit när man kastar. Åh, jag hade den! Jag hade den! Jag trodde inte mina öron, min syn, min känsla eller någonting. Det högg faktiskt på. Från ingenstans. Men såklart så bommade jag den. Vem kunde tro någonting annat? Det kan vara den chansen vi fick idag. Tobbe står där med sin dyra rulle. Jag trodde att Tobbe var en proffsfiskare, men tydligen inte. Den där måste ju bara sitta. Vad gör du för något, Tobbe? Vad händer? Uppgiven. Jag kan inte med mer. Ta knäcken på en. Nu har jag i alla fall tagit sista kastet för dagen. Jag är trött och jag känner att vi måste ladda krafterna inför morgondagen, för då är det sjukt mycket som står på spel. Nej, nu får det vara nog. Nu finns det bara en sak att göra, och det är att åka hem och dränka sina sorger i pizza. Tobbe, jag har pizza till oss. Vi sitter nu i en fin liten stuga. Den här. Vi har hyrt en stuga här. Där sitter Sara med pizzan. Och tanken är, vi har en bra plan imorgon. Jag både gillar den och inte gillar den. Det som jag gillar med den är att vi kommer förmodligen att få bra fiske. Det jag inte gillar med den, det är att vi måste gå upp astidigt 04.30 för att vi kollade på väderprognosen, och då så kommer det börja blåsa jättemycket runt 12, och jag har fått nog av den där vinden. Jag pallar inte mer. Jag kommer typ höra vindbyar i mina öron och jag kommer drömma om att jag blåser bort. Men vi tar nya tag och jag är redo för att trycka i mig den här pizzan och sen gå och sova, och så vaknar vi upp om några få timmar igen. Hör du, Sara? Det är det sjukaste. Istället för att höra storm och vindbyar, vad hör man då? Jo, man hör fågelkvitter och fiskmåsar. Underbart, eller hur? Det kan inte bli bättre. Vilken morgon. Nu är det bara gösen och abborren som saknas. Det här var en vacker sjö. En spegelblank sjö så här på morgonen. Vem hade trott det? Att det kunde hända? Inte jag. Nu är båten i vattnet och nu är det dags för gösen att bara hoppa upp i båten. Men jag såg ett litet problem på skylten där borta. Och det är inte att man inte får dyka från bryggorna, utan det är att gösen måste vara minst 50 cm. Och med den oturen vi hade igår så kommer vi nog få, jag hade bara varit glad att vi fick en gös. Men 50 cm är ändå rimligt, för man ska inte ta upp för små gösar heller. Du bara hoppas att vi har lite bättre flyt, eller lite skickligare än vi var igår. Så nu kör vi till första platsen. En sak som jag har lärt mig, det är att gösar gillar skrikiga färger. Så jag hittade den här Flatnose Mini som Tobbe har designat i Photofish. Så jag tror verkligen att den här kommer leverera en gös idag, eller den helt enkelt måste göra det. Kör också på skrikfärgig Flatnose Mini som jag har designat i Photofish. Men nu tar vi första kastet och hoppas på bättre fisk idag. Nu ska vi se om morgongösen är vaken än eller om vi vaknade tidigare. Du vet vad man säger, va? Vad säger man? Morgongös har guld i mun. Ja, det har jag faktiskt inte hört förut, men det låter rimligt. Det var länge sedan man kände... Jag tror jag hade en. Jag tror jag hade en. Ska vi se om det är något huggmärke här då på flätnosen. Slicead stjärt. Vi har haft kontakt. Jag får nog byta bete. Den är helt, även där är den lite uppkyttad. Så nu vet vi att det är ändå någon huggvillig gös. Men gösarna brukar oftast hugga stenhårt. Det var knappt när man kände hugget. Så det är inte bra tecken och verkar ju inte vara i stöten. Men det finns ändå chans att få en att hugga. Här har vi min Flatnose Mini-låda. Och det var den här som jag gjort i Photofish som levererade. Och den här brukar vara en killer på gös i den här sjön. Så den kommer jag fortsätta köra med då. Både gäddan och abborren fiskar vi tidigare på en djupkant. Men det här är lite skillnad när vi fiskar gös. Dels så är vattnet mycket grumligare.
för gösen tycker inte om klarvatten. Men sen så står vi mer på ett grund, skulle man kunna säga. Det är ganska djupt runt om oss. Det är cirka 20 meter åt det hållet och typ 14 åt det hållet. Men här vi är just nu är det mellan 6-9 meter och går upp och ner. Och jag har faktiskt aldrig fått en stor gös just på det här stället. Men det är mycket små gös här som är perfekta till mat. Det gäller bara att vi snart lyckas att kroka. Och sen så vet jag också att när vi fiskat gös här har vi fått en hel del bonusabborrar. Så med lite flyt kanske vi får borra den här också. Ja, nej! Jag hade en! Och jag hade en till. Första kastet efter. Och missade den igen. Titta vad den här har gjort med flätmusen. Den har dragit ut den lite från jiggskallen. Och jag fattar inte vad gösen håller på med. De är verkligen här. Jag vet inte vad vi ska göra. Vi bara fortsätta nöta. Någon gång måste väl någon enstaka gös hugga ordentligt. Vi vet i alla fall att vi är på rätt ställe. De är ju här, men nej, vilken otur vi har. Missa igen. Titta här på flätmusen. Hur är det här ens möjligt? Hur är det möjligt? Nu har jag knåpat och gjort någonting så jag aldrig behövt göra som fiskare. Och det är att knyta på en stinger på en flätnos. Men jag kände att jag kan inte missa mer fisk. Så jag har satt på en liten sån här krok som är UV. En liten. Så kommer de bara bita där bak nu, då tror jag att jag kommer kroka dem. Förhoppningsvis. Jag har den! Yes, Tobbe! Jag fick en när jag satte på. Det kan vara en borre. Nu kommer den här, får vi se vad det är för någonting. Det är en... Vad är det? Vad är det? Ja, vad var det stod på rampen, Sara? 50 centimeter tror jag. Den är typ 20 centimeter. Men Tobbe, du fick en i alla fall. Ja, första kast med stingen. Leverera på direkten. Men kan till och med bäslanda den här gösen. Den här uppfyller ju som sagt absolut inte minimimåttet i den här sjön på 50 centimeter. Så den här lilla parvlen får väl gå tillbaka. Men ser du vad det sitter på? Det är stingen. Utan den hade jag inte fått den. Hade jag trott att jag missade ännu en. Den sitter ju på stingen. Men det är inte så att den bara sitter på stingen. Den sitter längst ut i munnen på stingen. Så den har ju liksom inte svalt överhuvudtaget. En väldigt dålig matgös. Så den får gå tillbaka. Ändå lite ljus i mörkret. Då vet vi att stinger. Då kanske vi hittat lösningen. Ja, nej. Det är helt stört. Där har vi också ett riktigt hugg, men alltså de är inte fett irriterade. Ja, nu har vi den. Och det är större. Ja, lite bättre tror jag. Nu sitter den. Undrar vad det är. Det känns typ som att det skulle kunna vara en... Oj, det är en fin gös. Påven, Sara. Påven. Oj. Nej. Ta den. Snyggt. Yes! Det här var ju välförtjänt. Shit, vad vi har kämpat för den här gösen. Äntligen så här. Åh, herregud. Den där gösen är helt klart över 50 centimeter. Så jättebra matgös. Inte för stor heller. Det är samma sak där. Man vill inte ta upp för stora gösar. Man vill inte ta upp för stora gäddor. Och man vill inte ta upp för stora abborrar. Så nu tar vi titta på den. Men sen, Sara, då är det bara abborrar som är kvar. Åh. Kolla vilken fin gös. Helt perfekt. Alltså den här fightade på bra också. Man kände ganska snabbt när den satt på att den ville liksom dra iväg. Jättefin. Jag är så sjukt glad. Det här har vi kämpat för. Gick upp mitt i natten för att bara komma och ta hem den här. Ska vi kroka av den här och inte släppa tillbaka den. Nu var det nästan nära att man har rutin bara vill släppa tillbaka den. Då hade jag fått åka med den tror jag. Då hade Tobbe kastat i mig också. Den här ska vi inte skicka tillbaka. Här, Sara, har du kniven. Så upp där bara så du inte skär det.
älskar knivar. Den här ska in i gösen. Nu låter jag så här som en sadist typ. Men ja, lite. Den här stackars gösen, den får liksom sota för att ens kompisar inte ville hugga innan. Här Sara har vi påsen. Bästa Tobbe. Då drar vi i den. Kommer smaka gött sen. Jag är taggad på det här. Då har vi bara abborren kvar nu då, och jag tror att abborre, det finns ganska gott om i den här sjön, men just här så har vi fått abborre tidigare, men jag tror inte det är det bästa stället, så jag tycker att vi behöver ge oss de bästa förutsättningar som vi kan. Så vi tar och startar båten och sen så åker vi ditåt till en ö. Låter som en plan. Har vi kommit in till några öar här, och här är det en fördel, och det är att det är mycket mer lä, så vi kommer slippa vinden från och med nu. Och sen så är det mycket upp och ner här, det är stenar, det är grund och sånt, och det tycker abborren om. Så förhoppningsvis är de mycket mer på hugget idag än vad de var igår. Det här vattnet är ju väldigt grumligt, så jag fortsätter med den här skrikiga flatnösminin och hoppas på att abborren är sugen på att ta den här. Den fiskart som det finns flest av i sjön, det är ju abborre av predatorerna. Så jag tycker det ska ju inte vara så svårt att få en. Så nu bara hoppas att, ja, nu kör vi helt enkelt. Åh, jag har den! Nej, det släppte! Vad i tusan? Den släppte, vilket hårt hugg det var. Men jag tror tyvärr inte att det var en abborre. Det där var en gös. Helt uppkyttad. Det där var en gös. Där har jag. Jag har den. Det kan vara en borre. Det kan vara en borre faktiskt. Det känns faktiskt som en borre. Det är nog en... Det är en gös. Det var en gös. Trodde ju att vi äntligen hade klarat uppgiften att fånga alla 3 arter, men det var en gös, och jag tror att den här är godkänd, så den här hade vi också kunnat ta till lunch, men nej, det räcker med en gös till den där soppan. Men ändå kul att det ändå börjar hugga lite nu. Mycket bättre än igår. Där har vi gösen. En, ja, okej gös att få så här på spinnfiske. Och det verkar som att det varit lite gösar inne, för jag kände det där första hugget jag fick, det var verkligen gös, för den var stenhård. Så den här, ja, vad kan det vara, typ 52 cm eller någonting. Den här hade inte behövt någon extra trekrok på, för den där satt verkligen i jiggskallen. Men det är bara att nöta på. Jag tror verkligen att det finns en och annan abborre här inne. Den här flatnösminin, speciellt i skrikig färg, är en riktig gösmagnet. Men jag vet sedan tidigare, för jag har fått jättemycket smågös på just det här betet. Där har jag har den. Det känns faktiskt lite som en abborre. Det kan vara en abborre. Det känns som det. Nej, det är en till gös. Verkar ha hittat. Ja, varför åkte inte hit och fiskade gös från början? Då har vi bara staplat upp dem. Ja, det är kul att hugga på, jag ska inte klaga. Tycker att den här gösen borde skaffa lite tydligare ränder och sen så byta om sitt namn till abborre eller någonting, för då hade vi kunnat laga den. Men nej, den här är inte godkänd till den där blindtestet, så i med den också. Och sen så får vi bara hoppas att det kommer en abborre när som. Det är ett stengrund där uppåt, och jag tror att gösarna står där. Men det borde stå, eller ja, jag tror inte att gösarna står där. De står där 100%. Men jag tror att det borde stå någon abborre där också bland de här gösarna. Där har jag gös. Va? Nej, det är en abborre! Det var... Va? Jag trodde inte! Jag trodde mina ögon en abborre! Nej! Jag bara, det är en gös! Så var det en borre. När man minst tror att det ska hända, då händer det. Titta här! Det är inte den största abborren och kanske inte den bästa matabborren, men jag tar det som ges. Det är ändå bara några soppbitar vi ska testa skillnad på. Så den här blir mat. Vi klarar uppdraget, det rassak långt inne. Svettigt. Bra Tobbe! Tack. Flatnösmini does it again. Levererar alla 3 arter, samarbete, olika färger men ändå.
Nu har vi äntligen fått ihop alla 3 arterna så vi kan göra vårt smaktest. Det var ju inte enkelt, vi har fått kämpa men det har varit kul. Så nu är jag supertaggad på att se om det verkligen är någon smakskillnad eller inte. Välkommen till Tobbes rensskola, och som tur är när vi är här och fiskar i Soljen på Åsa fiskegård så har de ett rensbord här till alla sommarfiskare som är ute och fiskar. Så det kommer göra livet mycket lättare för min rensskola. Jag tänker att vi tar och börjar med abborren, tar och byxa upp den. I början så gör man exakt likadant både på abborren och på gösen som man gjorde med gäddan när man skär ut de båda sidfiléerna. Så då kör man och skär ett snett snitt inåt så här mot huvudet. Men så gör man precis som gäddan, tar och skär här från stjärten och upp mot mitten. Snett snitt och sen så bara följer man ryggraden här, och man ska försöka inte såga utan ta ett jämnt tag, men ibland kan det vara svårt så får man såga lite. Där flög abborren iväg. Jag bara tar tillbaka den igen och fortsätta hela vägen, och här får man skära lite så här när det tar stopp så man får ut hela filén. Så, och sen så skär bort hela den här sidbiten. Ju större fisken är, desto lättare är det att få ut en fin filé. Den här små fisken är ganska svår, man får verkligen pilla. Men här har vi i alla fall en filé. Och sen nästa steg, det är att skära bort skinnet från borren. Och sen så bara skär man snett inåt och sen så följer man ryggraden, eller ryggraden följer skinnet hela vägen fram. Så! Och sen har den lite revbensbit här som jag måste skära bort. Så där någonting. Om man hade gjort det här bra och haft en större abborre, då hade man kunnat byxa abborren och då får man ut ännu mer kött. Men jag råkar skära bort för mycket kött, så det blir ingen byxning, det blir bara att skära av en liten benrad. Här är det helt benfritt, här är det benfritt och här sitter en benrad tillsammans med lite kött här. Och den råkar jag skära bort då, så jag skär bort den här lite ben här i. Men just nu så har vi en helt benfri bit med abborre. Så här har vi allt kött som jag lyckats få ut på den här lilla abborren. Det är ju inte jättemycket hurra för, men det här är kanske räckt för att lägga med knäckemacka. Men nu är inte det som tanken, för att det här kommer också räcka till att göra smaktestet. Men när Tobias förbereder det sista med fisken så ska jag börja förbereda våran goda soppa. Vi kommer börja med att finhacka fänkål, lök och morot. Nästa steg är att det som vi har finhackat, alltså morot, lök och fänkålen, ska fräsas ihop med lite olivolja bara i någon minut tills det får lite färg. Det här är så läskigt så. Det blir varmt så himla fort, så det är väl egentligen bara att köra på. I med lite olivolja först. Och sen i med resterande grejer. Nu ska det här fräsa på i typ 1 minut. Jag känner att vi har lagat så mycket mat nu i alla våra avsnitt, så jag har typ blivit värsta matlagningsproffset. Ni bara, nej det tycker vi inte. Men jo, jag tycker faktiskt det. Jag har förbättrats väldigt mycket i alla fall. Det här har fräst klart, det börjar se bra ut. Så det som vi ska göra nu är att vi ska hälla i vatten och lite färskpressad citron. Så, och sen pressar vi. Viktigt att det inte kommer i några kärnor, för det hade man blivit asäcklad om man får i munnen och tugga på. Jag höll på att glömma en väldigt viktig grej, och det är fiskbuljong som ska smulas ner och kokas så att det får god smak på hela soppan. Och nu ska det kokas i 5 minuter. Då är det dags för den här stora fina firran att bli rensad. Och den här gösen är värd mycket pengar. Gösfilé, det är dyrt. Så här kommer jag verkligen att ta vara på all kött som det går. Samma sak där. Snett snitt inåt här. Där gick simblåsan. Ner med kniv. Skär snett snitt inåt. Och för ryggraden. Det här blir bra. Det ser jag redan nu. Har jag kommit hit och där tar det stopp. Och då får man börja putsa på ryggen för att få ut så mycket som möjligt. Så då skär jag bara små snitt här jäms med ryggraden. Trycker mot ryggradsbenet. Och sen så bara drar jag så här. Så lossnar det mycket. Ser ni hur det bara öppnar upp sig? Man får ut så mycket kött som bara är möjligt. Bara fortsätter att jobba här jäms med revbenen. Hela vägen. Och där kan man ta ut. Och sen så bara skär man. Så!
Mycket mer kött på den här och mycket finare filé också. Som sagt, mycket lättare att rensa en stor fisk än de där småttingarna. Vilka fina filéer det blev här. Bara titta på de här godbitarna. Men nu tar vi och ska skära bort kinnet här. Så precis som de andra fiskarna, börjar här och sen så bara skär jag upp hela vägen. Det tar ju oftast lite tid att lära sig hur man filerar fisk och i början så går det dåligt. Man kommer göra misstag, men det bara fortsätter att lära sig. Det jag lärde mig mest av när jag var uppe i Norge och fiskade, och sen så fick vi sådär 40-50 kilo torsk och så hade vi bara några timmar på oss att rensa. Och bara köttade vi på och sen så blev det fler i början, men till slut så blev det bara bättre och bättre. Abborren, den hade egentligen, om man hade gjort det här bra, haft lite ben här. Men det har faktiskt inte gösen, så jag ska bara skära bort de här revbenen kallar jag dem. Och sen så har vi en 100% benfri filé. Någonting sånt där. Så här har vi gösfilén. Ser ni hur mycket kött det blev av den där gösen och även hur fint det blev. Så det kan inte bli bättre. Nu är det inte lång tid kvar. Vi ska ha i grädde. Vi kör i hela, det är lika gott. Så i med lite finhackad dill. Självklart måste vi salt och peppar i soppan också. Och sen det sista steget, det är ju att lägga i fisken och låta den koka i någon minut. Men eftersom att jag ska blindtesta det här så måste Tobbe ta över och fixa den delen. Nu börjar sopporna bli redo och det jag ska avsluta med är garnera dem så det ser snyggt ut. Och det ska jag göra med lite räkor och en dillkvist. Oj, ser inte det här för gott ut. Jag kan inte vänta på att jag får testa det, men först är det Saras tur. Nu är det dags för sanningens ögonblick och jag tycker det här ska bli väldigt intressant att se om du kan känna skillnaden, Sara. Vad tror du? Jag vet helt seriöst inte. Jag tror att det kan bli väldigt, väldigt svårt att känna skillnad på dem. Jag är både spänd och nervös. Ja, då är det dags för dig att starta då. Ja. Och det är bara jag som vet det. Tror ni att Sara kan gissa rätt? Kommentera i kommentarsfältet så börjar vi testet. Den här soppan ser så sjukt god ut som vanligt när vi lagar mat nu för tiden. Och man ser faktiskt ingen skillnad på själva fiskköttet heller. Så jag känner att jag kan inte vänta, jag måste testa. Jag måste prova nu. Då tar jag och börjar med den här. Och jag tänker att vi ska fokusera mest på fiskköttet. Så vi tar så här. Och så testar vi. Jag får prova på alla först och sen gissar jag, eller hur? Ja, du kan ju gissa nu, Sara, och sen kan du ändra dig. Okej, vänta, lite till. Vad är din första tanke? Jag tror att det här är abborre. Abborre tror jag. Fråga mig inte varför, det är bara en spontan känsla jag får. Jag kanske ändrar mig sen, vi får se. Näst upp. Det här var... Alltså smaken var ganska lik, men... köttet var lite mer gummi typ. Det andra var lite mer fall d'Isère. Så om jag skulle tippa så tippar jag på att det här är gäddan faktiskt. Och nu den sista. Ska vi hitta en fin bit. Oh my god, det här är så svårt. Alltså jag tror inte ni förstår. Men ja, jag tror att min gissningar är som jag sa från början. Abborre, gädda och gös. Men Tobbe, vad får jag om jag har rätt nu på alla de här? Du kan få 100 000, för du hade inte alla rätt på alla. Okej, då var det... Yes, jag fattar. Du hade, trumvirvel, 1 av 3. 1 av 3, ja men det är ändå över förväntan med tanke på att jag inte är någon så här jurymästerkock. Vad tror du hade rätt på då? Gäddan. Japp, gäddan hade rätt på och sen så blandade du ihop gösen och abborren. Det är ändå ganska rimligt skulle jag säga. Så det första du smakade på det var gös. Ja, okej. Det andra som du smakade på mittesta det var gäddan och den sista det var abborren då. Jag blev dock väldigt överraskad för att fisken var mer lika varandra i smakerna än vad jag trodde. Och gäddan dessutom var jättegod, det var absolut ingenting fel på den. Men det var konsistensen som gjorde det. Det var konsistensen som gjorde de andra föll isär lite finare liksom. Det var ungefär som jag trodde. Ja. Hörni, en rolig nyhet är att Team Galant kommer att vara på Dalarnas jakt- och fiskemässa i Smedjebacken söndag den 19 maj. Ta med en kompis, kom dit och häng med oss, så hoppas jag verkligen att vi ses där. Mer info hittar ni på länken i beskrivningen. Då har vi testat även det, Sara. Och jag måste säga att vi kämpade på bra. Det var svårt i början, det var svårt i mitten, men till slutet då lossnade det.
Och slutsatsen är väl att fisk är både gott och nyttigt. Men tänk inte för stora och inte heller för små. Glöm inte att gilla och prenumerera så ses vi i nästa video. Tja!